barn som sett Maria. Hon sprang bort från mig igår. Jag ska lova den en tia som kan ge mig något spår. Hon har skära ben och tar en kopparrötruk. Och jag längtar så, jag tror att jag blir sjuk. Jag är det någon som sett Maria? Hon sprang bort från mig igår. Hon sprang bort från mig igår.